Så om du ser lite facklor här, bara ta inte bort dem. De är där för att stoppa ett monster då, va? De är där av en anledning. Aha. Jag tror det absolut. Men nu vet vi. Ja, men nu vet vi. Kommer du, vad gör du för något? Vart är du? När jag fixar klensten. Åh, du din dumme. Vad svärdet är svärdet? Hittar inte svärdet. Vänta, jag fixar lite mer. Okej, du får nog ha klensten. Oh, hopp upp. Oh, nej, nej, nej. Nej, hände inget. Alltså vi behöver så mycket klinstone behöver vi inte. Det är ju redan, behöver. Vi behöver bara typ 3 stackar. Två tester. Ja, testar. Det är det vi håller på. Max liksom. Wow. Well, just det, du skulle ha som det är. Mm. Mm, spada. Jag har det. Ja. Hur många? Många. Hur många? Så det räcker. Ja, men då är jag också en. Om det ska vara previset. Jag gör 2 för att bli av med lite pinna. Så. Frågan är om vi ska ha i taket. Ska vi klinna också? Ja, det måste vi ha. Nej, vi kan ta en dirt tak. Det är jättefult. Nej, men där har vi bara vanlig sten. Ja, cleanstone. Ja, ja. Ja. Ja, det är det. Ja. Eller vänta, skulle vi ha stonebricks på väggarna här? Creeper. Skulle vi ha stonebricks på väggarna här? Eller cleanstone? Om vi tänker att det ska vara i en tunnel. Tunnel. Mm. För du kan göra cleanstone i ditt inventory. Nej, det är inte hela vägen så, eller? Jo. Okej, okay, men ska resten vara clean då? Ja. Var ska? Jaha. Ja, nu har jag gjort en stack här så. Ja, ja. Jag har 17 stycken. Zombie. Oh, jag kastar han på dig. Skeleton. Alltså, man skulle ha sovit liksom. Det var filmen fast förra natten. Alltså, nej, det var, den natten. Alltså, jag hoppas att man kommer så jävla sent. Det var den. Jag tänkte att vi skulle ha typ en... kanske en liten fontän över sidan eller någonting. Mm. Va? Mm. Ja, det blir bra. Bra tänkt där, Jens. Va? Ja, jo, men det var bra tänkt. Va? Ja. Men han ska inte vara så mycket monster. Jag har ju belyst massa. Jäklar, vad fint det blir. Ska vara en liten pack. Pack. Burk. Ja. Vi måste vi måste fixa lite mat. Mm. Men hur går det med tunneln? Alltså har du använder du alla zombies du gjorde? Mm. Det är inte mycket. Vi behöver typ 3 gånger mer eller någonting. Så. Eller vad då? Ja, men jag fixar det. Lite då. Lika på dosa. Fan. Ja. Exakt. Det var in det där, sa vi så. Så. Det blir där. Så. Tools då, av dirt. Jo. Oh. Som man lägger liksom rätt. Du gillar när man har det rätt. Ja, tack. Nej, fan, vi har ingen kol, så. Så. I level 26 kom jag på. Just det, vi gjorde en sagrokin form för typ 3 avsnitt sen. Ja. Vi ska ta och skörda den. Kan vi sova, eller? Det går ju inte att vara där ute. Ja, man kan se visst det där. Visst kan vi det. Kan man se vad du håller på med? Vad är det för jag byggde denna? Ska man titta här bara? Så. Titta, högt fram. Ja, jag vet. Hej, Dave. Ja, kom nu istället. Skål. Lite private.
Helvete. Vänta, dröm så upp i sängen 2 sekunder bara. Vi ska sova nu, kom nu. Så det ja, men, blir bra. Ja, men, ja, men, två, så. 360 bed speed. Man såg inte någon. Ja, men då gör vi om det. Nej, så man såg det. Säger vi. Gjorde man inte. Ja, god morgon nu så. God morgon. Och det står väl nice, eller? Nej. Nej. Så. Mine. Så. Hallå. Så. Nu behöver vi lägga dem här då, så kan vi utöka farmen. Nästa. Så blir det extremt. Vi måste skaffa en working farm större uppe, alltså. Vadå? Ja, jag gör en portabel. Där är en working bench där uppe. Nej. Här kryper, jag ska säga hej här. Jo, det hade jag. Jag är snabba, han här kryper. Han är creepy. Så. Det här zombie som kommer att brinna snart. Han är trevlig. Nej. Nej. Tycker vi inte. Ska man inte säga? Du. Ska man inte säga? Du. Du. Tre stacks. Stairs. Noise. Jag kan vara stor då. Noise. Oh, noise. Bad noise. Va? Va? Mm. Nej, men nu är inget mer vad fan. What did you say? Nothing. To me, ja. Inget. Nothing. Oh, creeper! Spring ditt liv! Boom, sa det. Eller? Ja. Man behövde bara, creeper, och sen helt tyst, bara, åh. Det ska inte vara sådana. Dreams, har du graven? Ja, det har jag. Fixa det här, inga problem. Tack för att du slängde ner det långt. Så. Men lägg durt så att jag kan lägga det på. Durt. Durta ner det. Så. Ja, men det där blir bra. Kom, så. Where do we have the food? Där har vi det. Ja, vi har knappen. Vi har ingen merch. Vi ska vara in idag. Cleanstone har vi här. Mm. Nej. Nu. Mm. It is nice. Uff, vad fint det blev. Ja, det blev alltså, det här blev sjukt fint. Så... Nej, vad fint det blev. Nej, vi skulle gjort det lite bredare. Nej. Skitkämme, det ska vara en liten tunnel här. Lite sådär. Tunnel, liksom. Tänkte om vi får besök. Ja, de bara... Hej. De bara, vad fan är det? Bara, vad säger du? Åh, gud, jag hade en stack till. Puff. Nu börjar jag bara fixa väggarna med cleanstone. Det är det redan, jag har fixat det. Ja, men taket det, då. Det är taket. För jag har... så, färdigt. It is the roof we have to... Men det är redan typ uppsprängt här, så det här behöver vi inte gräva ut. Det är bara att lägga. Jag ska fixa så att det inte är... Men du, ska vi sätta... Vad ska... Nej. Va? Forget it. Nej. Jo. Sånt gör inte jag. Aha. Vad sa du till mig? Anja, alltså... Man kan ha sprinttoppar också. Jag tar bort taket. Mitt i allt för att ta andra gånger. Om du skulle säga att du kommer att det blir hål, då bara lägger du dirt ett lager ovanför. Ja. Men det säger väl sig själv? Ja. Som det blir nu. Mm. Så. Kill the dirt. Don't let it live. Så.
Så jag är uppe och fixar det lite mer realistic. Ja, tänkte. It looks like not. Men du, jag tänkte sen bokhylle. Detta träd får försvinna. Ja, men jag håller på, jag har precis planterat jag tänkte, nya saker. Kan... Ja, men jag tänkte vi kanske kan dra på ett äventyr sen. Ja, ja, självklart. Dra till en village så. Ja, så kan vi ja, vi ska råna. Alltså, det är så kul. För de har så många Minecraft-kortfilmer på sånt. Typ när vanliga Minecraft-spelare, alltså vanliga människor då, typ råna och förstör på villager. De är typ sån utsatt folk. Precis som judarna var för typ 50 år sedan. Liksom, villagers, de är så himla utsatta i Minecraft. De bara, nu ska vi ta allt de äger. Bara riva ner stället och bara... Brulé, tänk om de var sån att de var tvungna att leva på det. Fatt. Ja, de var inte klart på ja, den maten de gör och grejer. Nej, det är inte gott. De har varit jätte... Jo, men de har varit väldigt... Och så de... Oh, jävlar! Hur fan spanar du här nere? Ha? Va? Vad fan spanar de? Ja, spana på då. Det kommer spana och komma monster vid oss, men inte mycket, för jag har belyst ganska mycket, så det kommer bli ganska gles med monster sen, hoppas vi. Ja, jag tänkte här nere i källan. Ja, där måste också belysa ordentligt. Så att det är så. Belyst. Belyst då, fint. Mm. Ja, det här blir perfa. Kanon. Lysande sickan, som man kanske säger. Inte vet jag. I filmer har jag hört att man säger det, va? Men det är bara vad jag har hört. Ja. Eller har du hört något annat? Ja. Ja, vad guld. Det är en massa guld i en random chest. Får ju lägga ner den nere just. Vi organiserar upp alla grejer. Mm. För det ser för jävligt ut, visst. Det är väl så... Nej, men du, det där var ju mat jag kände. Oh. Where do we have this stuff? Här hade vi ju 48... Hallå, du har inte behövt göra så mycket stonebricks. Jag har 48 stonebricks sedan kästen jag hade lagt för länge sedan till sådana tillfällen när vi behövde det. Nej, men det, jag hade gjort det där. Det blev säker över. För jag hade också en massa över innan för länge sedan. Ja, nej, jag vet det. För jag la det precis. Men var... Vi måste ha en massa cleanstone ju. Nej. Jo, i taket. Eller? Va? Jo. Ja, men jag har jättemycket. Jag har 1, 2, 3, 3,5 stöd. Ja, men ge mig dem då. Nu går jag fixa det skitsnäpp. I'm running. det ska inte vara stonebrick, det ska vara vanliga cleanstone. Ja. Det vet jag. Nej, det ska vara vana klinster. Ja. Ja. Men det sa jag, det ska vara vana klinster. Då bara, ja. Och sen bara, det ska vara vana klinster. Så här har jag spelat med något så jag har inte valt det. Herregud. What did you say to my man? Du. Jag ska vad jag tyckte du sa något i den stilen, så bara hitta en på melodin. Och det var till Simpson. Vi ska ha de här. För er som inte visste. Eller Simpsons, som vi brukar säga. Ooh, beatbox. Ja, man ser dem lite. Det bara, nej, det var inget speciellt. Det var chill. Inget speciellt. Så. Och då hade vi med clean stone. Så får en nice form. Nu kan ni inte klaga på att tullen är fyrkantig, för den har en form så här. Så att den blir lite så. Så kan vi dra bort denna här, så blir det ännu snyggare, ska vi säga. Så ser man. Så hela huset är riktigt nice. Ja, nice, jag ska lägga på fler detaljer där också. Lite details här och var, så att det inte blir så som det är. Vet ni det? Ni som ser och lyssnar. Så hoppar du ner där om någon anledning. Har du fixat taket? Nej, men kom här. Nej. Här, kolla när man tittar på tunneln här. Då ser man att det är en tunnel.
För att den är, man ser liksom hela tunnelformen, så går den rätt in genom berget så. Riktigt nice. Så ska det vara. Men den ska vara så som den är, den formen, så lite icke-rund liksom. Precis här också, så ska det vara där. Och där. Du bygger inte om det nu, hoppas jag, för att då kommer jag få bygga tillbaka. Det blir ganska onödigt, det vet du om. Ja. Så. Och sen ska vi ha den, ja, så samma form. Kolla det så. Nice, nu har den rätt form på den sidan också. That's very good, that's very good. Das gut. That is very good. Nej, Så är det liksom. men trinse. Det ska vara tunnel, ingen dalbana. Berg- och dalbana. Det var bra som det var. Nej, men det Ska vi trädet sova? skulle ju vara där. Nej. Nu drar vi oss så, välkomna. It will span monsters. Ja. Lite monster för att jag belyst mycket. Oh, vi måste göra en farm också, matfarm. Ja, just det. Det måste vi göra. Så här brukar det Hey, alltid kolla på göras. min 360 bedspinner. Ja. Ja. Kolla upp, nej. Nu kolla. 360 bedspin. Oh, den där var Men det länge blev inte grym. så jättebra i Minecraft, men visst, det blev ju lite sådär. A little. Little. Ja, så jag bygger. Formen, ja. Jag tänkte att den kunde vara. Sådär, ja, ungefär, va? Nå. Det kan vara här, kolla. Den Vänta. är exakt vad vi ska göra. Så, vänta. Håller på att fixa lite grejer. Jag kan bara så alltså, asnice det. För att bygga upp ett stort nice crib här. Så det blir mer än ett. Det blir liksom som en liten park, tunnel, hus, farm. Alltså ett jättesnyggt ställe. Nice. Så har jag tänkt. Jag ska ha lite, jag ska lägga på lite design på huset. Oj, ursäkta. Vad gör du? Nej, jag råkade rapa. Om du kom, eller vart tog du vägen? Ja, men fixa farmgrejer. Ja, jag gör Jag den tänkte du här. bygger som en liten åker typ på något jävla sätt. Ja, jag gör den här. Det ska Ursäkta. vara wheat, eller vad är det för farm? Brödfarm. Ja, för det är wheat farm. Vi bygger det som en åker, är du med? Ja, men kom du ihåg när vi spelade på en server? Jag gjorde en väldigt stor Dunder. finns där. Ja. Ja, något sånt, precis. Oj. Tre, fyra, fem. Men du bygger inte den nu, va? Nej. För att jag vet vad den ska vara. Ja, aha. Det Ja. sa jag, eller va? Var ska den vara? Det sa du vart den skulle vara. För guds sake, nej, jag sa, jag vet vad den ska vara. Och du, okej. Okay. Och sen började bygga den på något annat ställe igen. Vart vill du Det ha den då? that big this. Ja, vart vill du ha den då? Ja, vänta. Jag är snart klar här. Så tar jag Jaha. övervåningen sen. Om du hakar här. Blir det där verkligen så snabbt? Han är inte klar nog, sajt. Okej, förlåt. Vart vill du ha den? Titta här. Så när man ser uppifrån kommer snäset den här. Så kommer du ut till en stor åker här. Så tar man fensar, kolla. Så en jättestor åker här. Så du skövlar ner träden här, så blir det en stor fyrkant, så blir det en så stor åker här liksom. Ja. Precis som att man har kommit till bondagården himself. Ja. Det är en oxbondefarm. Så att direkt efter stigen slut som där är nu, då kommer det fens och så en stor åker där inne. Ja. Sen tror jag att det är vatten, sen åtta wheat, sen vatten, åtta wheat. Och Ja, så jag lägger vet. du slävs uppe på vattnet så kan man gå runt över hela farmen och Ja. chillvippa. Perfekt. Vad bra, då kan jag använda trät jag får här. Ja, jag kan ha lite fans annars också. Eller i och för sig, jag ska fortsätta det details on the house. Alltså, jag inte glömmer av det. And then I help you. Nej, jag är nog färdig innan dess. För jag har ju redan här, det är bara skövla liksom. Ja, men jag försöker få den i samma. Du får ta bort lite dirt där också, det ser du va? Ja.
So you know. Does I know? Jag tar bort den också. Så. Så potatis. Så spärr. Haha. Och så, en, två, tre, fyra. Där ska vi ha. Där. Där. Du vet sån maskin i Nether, the Blazer och sådana grejer. Sådana grejer kan man ha uppe på övervåningen. För det har vi inget specifikt ändå. Varför inte? Ja, det där blir jävligt bra att det. Va? Va? Han ska vara en till åt sidan. Se inte allt ord här heller. Se vad vi har på vinden. Men vi ska ha lite cobweb här uppe. 7, 8. Kan man få tag på cobweb på något sätt? Ja, sax. Och så går man ner och hittar en bounded... Ja, du vet. Bounded mansion. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vatten. Bra. Försöker jag få lite world edit style här. Mät du bred och lång den ska vara? Det var det jag mätte ut. Men den är väl lagom bred på detta hållet här, ja. Så den är för bred. Ja, du ser det. Kolla, jag tänkte så här då. Du har cleanstone. De har två i mitten, kör man vatten. Och sen där stenen är, där drar man ner vatten och så sen är det farm nästan. Ja, men det är ju ganska waste. Här gör du. Varför?